Ja, hej och välkomna till en pratstund här med Forum för reformer och entreprenörskap, Fores. Jag heter Martin Ådahl och jag jobbar för Fores. Och med mig idag så har jag Peter Bratt. Du gav i fjol ut den här boken med rent uppsåt hos Albonius förlag. En fantastisk bok som handlar om din bana och ditt liv. Och ett av huvuddelarna av den här boken naturligtvis när du avslöjade IB-affären i början på 70-talet. En affär där Sverige hade en för riksdagen okänd underrättelsetjänst som både spionerade på svenskar och hade operationer utomlands utan att riksdagen kände till det. Och som dessutom så här efterhand man insett bröt mot många av vår grundlag och så vidare. Då blev du då istället för att bli hyllad av myndigheterna för att du avslöjat detta så blev du istället dömd till ett års fängelse och det blev en av de största rättsskandalerna i svensk historia. Och min första fråga, om vi nu tittar på FRA-debatten idag och jämför den med IB-affären. Skulle det som hände då, en för riksdagen okänd säkerhetstjänst eller spioneri som inte har någon som helst kontroll, skulle det kunna hända igen idag i Sverige? Ja, det tror jag absolut. Jag tror att grunden är inte illvilliga och ondskefulla makthavare som sitter och som konspirerar för att de vill spionera på befolkningen och få kontroll över den. Utan de tror i bästa välmening att de ska skydda folk mot yttre hot. Och precis som IB gick totalt över gränsen, och när man väl har sjösatt en sån här organisation, när man får för stora befogenheter, kan göra som man vill och man har underställda som vet att de står utanför all kontroll och all lag, så ja, de grips av det här taxi driver-syndromet. De tycker att nu ska de kunna gripa in och ställa rätt sånt som inte myndigheter, domstolar och andra som de tycker då släpphänta låtit vara, utan nu ska de skipa rättvisa ungefär. Och har man inte kontroll över den här typen av organisationer så kan maktfullkomlighet och alla sådana som finns hos varenda människa i liten skala kan här blomma ut utan kontroll. När ni kom med IB-affären, nu har ni ju sedermera fått upprättelse från staten. Det var en kommission som 2002 i princip gav er rätt på alla punkter. Ja, men staten är alltså, jag har aldrig fått någon officiell ursäkt eller känsla eller någonting, aldrig, inte på något sätt. Men det var i alla fall säkerhetstjänstkommissionen som har bedömt det rätt i alla fall, som undersökte det här. Ja. Vad heter det? Ja, det fortfarande kanske man kanske inte har smält IB-affär offentligt i Sverige, men om man jämför med hur det var då, på den tiden, bara på 70-talet, trodde folk på er egentligen först när ni kom med den affären? När ni avslöjade att svenska staten hade spionerat, hade brutit sig in hos politiska organisationer, hade gjort en rad saker som ingen kunde föreställa sig? Nej, inte jag. Alltså både och. De förstod ju att det låg, att de här anklagelserna, det låg någonting i det och så, men sen när vår trovärdighet ställdes mot hela socialdemokratins, jag menar, mot hela arbetarrörelsen, då stod det sig slätt. Naturligtvis. Och eftersom de här rättegångarna ägde rum bakom lyckta dörrar, det var ju hemligt. Folk fick inte reda på vare sig vad vi åtalade för eller hur vi försvarade oss. Och makten då sa att det var riktigt. Då visste det var kört, så att det gick ju att få oss dömda på det här viset. I efterhand kan jag då få konstatera att det var rätt sörgrepp, att det var förfärligt. Men stämningarna var annorlunda då, och den dåvarande socialdemokratiska ledningen lyckades
Man hade alltså dels statsmaktens auktoritet i en annan, så var det naturligtvis oron för det kalla kriget och annars igen som gjorde att... Men tror du att sånt kan återuppstå igen? Att vi jag tror inte det var så mycket oron mot kalla kriget, utan jag tror att det var... Alltså, man kan ju se på flera olika sätt. Om man liksom ser det politiskt taktisk synvinkel, så var det naturligtvis oerhört otaktiskt av oss. En liten vänstertidning på långt ut vid sidan. Utan och ett samhälle där Socialdemokraterna hade haft regeringsinnehav sedan eviga tider och ett litet kommunistparti. Och att då utmana, och dessutom en opposition som inte ville bråka med Socialdemokraterna i en sån här fråga som gällde rikets säkerhet. Mm. Utan då höll de hellre tyst. Mm. Så att jag menar, vi var ju ganska ensamma. Vi hade ju, enda vi hade stöd av egentligen i hela samhället, samhällsdebatten, så var det väl, vi hade ett visst stöd av deras ledarredaktion, mm, som åtminstone inte fördömde oss, utan som sa att det här är någonting som är värt att ta på allvar. Är det bättre idag med alla de här? Det fanns också, alltså det kom ju in protester från flera tunga västtyska författare. Ja. Alltså när vi väl hade, alltså affären, det var en sak, innan vi begripna. Egentligen så blev det en IB-affär i och med att vi greps. Ja, ja. Det var då det blev en affär. Så länge det var våra anklagelser mot deras så... Så litade folk mest på staten. Ja, ja, visst, självklart. Och inte bara staten utan också arbetarrörelsen. Ja. Men i och med att vi blev, i och med att vi greps och åtalades för spioneri, då blev det en helt annan sak. Man fick 10 000-tals demonstranter på gatorna, ja, för att... Men de lyckades ändå. Jag är övertygad om att det var Olof Palme och Carl Lidbom som låg bakom åtalet och att det var riggad den här rättegången. Och det är inte ensam om det finns höga svenska jurister som har skrivit artiklar om det, som är övertygade om det också. Ja, och det är väl många som har sagt så här efter att det är så gott som klarlagt att det fanns kännedom hela vägen upp till Olof Palme om IB. Ja, ja, Palme var politiskt ansvarig för det hela och att han också la sig i och styrde en hel del. Vad finns det för motkrafter idag i det här med internet och bloggandet? Räcker det som motkraft för att undvika att det ska återupprepas? Nej, det gör det inte. All makt måste kontrolleras och den här typen av maktutövningsorgan tror jag själva vill bli hållna i örat. För annars så har de medarbetare, de enskilda som går ut och töjer gränserna, och finns det inte klara regler så går det över styr. Men många säger att regeringen måste då ta ansvar för det här och sånt där. Men i alla fall med IB så var ju inte regeringen att säga det hela problemet. Regeringen var problemet. Det var ju regeringen som hade sjösatt det hela. Det var regeringen som hade sett till att man kunde finansiera genom att ta pengar från posten i övrigt utan att det syntes. Och som hade för att finansiera IB då? Ja, och som hade godkänt att organisationen inte existerade. Det fanns inget papper. Det fanns inga anställda. Den fanns ju inte, det var liksom en spökorganisation, den fanns i verkligheten. Det var folk som träffades i olika rum och gjorde olika saker. Men det fanns inga anslagspost eller någonting, riksdagen kände inte till den. Den hade kunnat göra vad som helst och alla hade kunnat stå och säga vadå, vi vet inte vad vi pratar om. Och nu har vi då FRA-debatten som har varit nu och som på något sätt har nått en punkt nu när det kommit en ny lag och så vidare. Vad tycker du är det viktigaste att ta med sig i den här debatten när man diskuterar signalspaning via FRA på trafik? Jag tycker det är punkt 10, att det måste finnas ett kontrollorgan. Punkt 10, de här nu 15 punkterna som man har lagt fram för att justera FRA-lagen. Ja. Jag tycker det är många svagheter, men jag tycker att signalspaning behövs och den är viktig. Så länge vi har ett försvar måste vi ha signalspaning. Men det måste kontrolleras ordentligt, också för dess egen skull. Och jag tror att man måste ha gjort så att kontrollorganet måste ha rätt att förhöra tjänstemän via FRA under ed. De måste kunna ha rätt att förhöra även ansvariga ministrar. Och de måste få tillgång till all materiell. Med undantag för källor, såklart, så måste det vara hemligt.
De ska kunna arbeta under sekretess. Och de skulle kunna ta stickprov på say, en given vecka, kunna ta in allt som FRA har tagit in. Hur ser det ut? De här sökbegreppen som man har använt, vad har de fått för effekt, vad har de fått in på de sökbegreppen och vart har materialet gått? Vilka länder har fått del av det? Ja, precis i detalj, vad som har tagits in, vart har tagit vägen och hur det har behandlats. På det sättet kan man kanske då undvika att man upprepar IB-debaclet. Tack så jättemycket Peter för den här korta kommentaren.